Välkomna hit allihopa till denna femte dag på Almedalsveckan och tidig morgon. Kul att se att ni har kommit hit allihopa. I måndags på SKL:s seminarium om jämlik vård då fick man höra historien om Dave Grohl i Foo Fighters som ramlade ner från scenen under sin konsert här i Sverige och blev spjälkad och omhändertagen på 25 minuter. Och det var någon slags definition på jämlik hälsa sen. Om alla kan få den behandlingen som en rockstjärna kan få så har vi kommit ganska långt. Jag vet inte om hans vård var säker. Han fick i alla fall ställa in hela resten av sin turné sen. Så att vi vet inte riktigt hur kvaliteten på den där vården som han fick var. Men det ska vi prata mer om idag. Jag heter Staffan Arvidsson och är chef för forskningsprogrammet Vinvård som samfinansieras av SKL, av regeringen genom Socialdepartementet, av Vinnova och Vårdalstiftelsen. Och sedan i november förra året så är Forte ny partner i Vinvård också. Och vi finansierar forskning. Vi är också väldigt måna om att den forskning vi finansierar nyttiggörs och kommer människor till nytta. Så vi både forskar om hur det där nyttiggörandet ska gå till, tycker vi är väldigt viktigt. Vi är också väldigt måna om att vi gör saker tillsammans. Att forskare, praktiker, patienter tillsammans i arbetet formulerar forskningsfrågor, arbetar med frågorna och får saker att hända. Och en liten sak vi kan göra, men en viktig sak, det är att samverka med andra och det är det vi ska göra här idag. Så jag är väldigt glad att vi har med alla de som kommer att vara med idag, som ni kommer få träffa här på scenen. Och det är lika bra att sparka igång med en gång, så att jag vill lämna över till dagens moderator från Vårdanalys, som Vinvård gör det här seminariet tillsammans med. Det är Dag Ström. Och vem kan vara bättre lämpad än att ta oss igenom den här morgonen? Dag är patientsäkerhetsarbetande sedan många år tillbaka, barnläkare, utredare på Vårdanalys. Dag, jag lämnar över till dig. Varsågod. Tack för det. Det känns väldigt roligt att få stå här i svenska flaggans färger och tänka på befolkningen, för det är det vi gör. Och som representant för Vårdanalys, eller myndigheten för vårdanalys, vård- och omsorgsanalys faktiskt. Det gäller att hålla tungan rätt i mun. Men det är ett nytt uppdrag som vi har fått ifrån och med nu vid halvårsskiftet. Uppdraget är ju egentligen att utgå från patienternas och befolkningens perspektiv. Och det tarvar ju att kunna tänka lite annorlunda än vad man kanske är van vid om man har kommit från hälso- och sjukvården. Och det vill ju vi också försöka att bidra med och genomsyra i det här seminariet, lika väl som att vi gör det i samtliga andra rapporter. Vi ska börja programmet och då har vi glädjen att kunna presentera en panel som kommer från olika delar i samhället. Och vi har Agneta Karlsson som är statssekreterare till Gabriel Wikström. Hjärtligt välkommen. Vi ska få se dem live sen. Nu tar vi det bara på det här sättet. Vi har också Hans Karlsson, chef för avdelning för vård och omsorg på Sveriges kommuner och landsting. Välkommen. Charlotta George, sakkunnig patientsäkerhet från Socialstyrelsen. Tove Lindahl Greve som är verksamhetschef på Ung Cancer. Sen har vi Kyu Puk Herrenstam som är barnläkare, forskare och inom området patientsäkerhet. Och du är också hjärtligt välkommen. Det är Kiki och jag som ska hjälpas åt med moderatorskapet. Vi har tänkt att lägga upp det så här. Att vi ska börja med en kort film. Och vad den innehåller kommer ni snart få se. Sen kommer vi ha en liten grund där vi lägger några fakta baserade PowerPoint-bilder. Och det blir också Kiki och jag som gör det. Och efter det så tar panelen vid. Och kommer att hjälpa oss och lyfta. Så att vi kommer att inte kanske fokusera så mycket på detaljfrågor utan försöka tänka lite mer visionärt och framåt utifrån var står vi idag. Hur ska vi också kunna då hitta sätt att föra patientsäkerhetsarbetet i ett vitt perspektiv så att det verkligen riktigt får genomsyra och få de här önskvärda effekterna som vi har jobbat med i så många år. Och med det så ska inte jag prata mer utan då ska vi övergå till något väldigt mycket mer spännande. Jag heter Anders Li och jobbar på Trafikverket som specialist på trafiksäkerhet. En viktig del i nollvisionen var ju faktiskt bättre förstå vad som händer där ute i trafiken. Så vad vi gjorde nästan omedelbart var att börja studera varje dödsolycka väldigt detaljerat. Besökte platsen, tittade på bilen, vägen och vad människorna hade gjort. Så redovisade vi det här för våra chefer
i den regionala ledningsgruppen. Var och en av dem fick se att det här är faktiskt vanliga människor som har gjort vanliga misstag som har resulterat i att de har dött. Det fick väldigt många i vårt ledarskap att ta trafiksäkerheten på väldigt mycket större allvar. Varje fall blev lärande, men det blev också en påminnelse om att det här är saker som vi har designat. Det är saker vi kan designa bort genom att göra på rätt sätt. Hej, Kiko Pukaj som heter jag. Och vi tänkte efter den här korta inspelet att ni skulle få vända er till den ni sitter bredvid och reflektera över hur ser det ut för oss inom vården? Vad kan vi lära av det här synsättet och den här möjligheten som han beskrev i hur de arbetade med att lära ifrån varje olycka? Okej? Okay? Då skulle, alltså allt kort är gott hörni. Och jag insåg med en gång när ni började prata, det här kommer nästan bli omöjligt att få tyst på er. Och då blir man så himla glad på moderatorn. För då tror jag ni kommer att vara vakna och vi kommer att ha en interaktivitet under hela resans gång. Så ni hör att trots att jag försöker göra påkalla uppmärksamhet så är det framförallt panelen det är svårt att få tyst på. Det tycker jag båda gott. Men du Hans, kom igen. Vad var det som ni reflekterade över i er grupp då? Ni är ju ändå experter bland annat i de här områdena. Jag förstår att jag var värst att prata så att, ja. Ja, det vi sa att inte avidentifiera, att inte göra till en siffra statistik, att göra människa, att beskriva på individnivå. Att tänka att det här är någonting som är alldeles vanligt, det är ingenting som är speciellt, det är inget exceptionellt. Någon har begått ett misstag. Vi reflekterade över att man måste förstås också se det på systemnivå. Men kärnan är kraften i att sätta ett namn, ett tillfälle, en händelse. Något som inte är någon siffra man kan lägga i en tabell, utan det är en människa som faktiskt har drabbats av det här. Nu får du lämna resten till sedan så du har någonting kvar. Men det var himla bra det han sa, tycker ni inte det? Ja, jättebra. Nu ska vi se färdigt på filmen. Om vi går tillbaka i historien så var ju trafiksäkerhet väldigt mycket en fråga mellan individen och samhället. Och vi lärde individerna vad man skulle göra, vi ställde krav på individerna och vi övervakade individerna. Och då kan man komma en viss bit. Jag har sett att vi kan få upp bilbältesanvändningen ganska långt, vi kan få människor att använda bilbarnstolar och sånt där. Men någon gång i mitten av 90-talet så kände vi att nu har vi kommit så långt man kan på den vägen och försökte istället ta mer ett systemperspektiv. Ja, när vi gick över på någon sorts systemnivå, då blev det ju viktigt att de stora komponenterna också var en del. Inte bara individerna, trafikanterna, utan också vägarna, bilarna och sånt där. Så vi har ju satt upp en modell för säker trafik där vi säger att de här egenskaperna karaktäriserar en säker väg. Lite olika beroende på vad det är fastighetsgräns. Det här är viktiga egenskaper hos en säker bil och det här är viktiga egenskaper hos en säker förare. När vi lägger samman det så kan vi liksom börja designa ett säkert system. Och det har vi fått många att köpa, det angreppssättet och den idén. Visionen, nollvisionen, blir en enande kraft. Vi styr mot samma mål. Vi är ju väldigt många aktörer, både centralt och regionalt, bilfabriker och andra som måste jobba mot samma mål. Och då blir det en gemensam vision, en ledstjärna som vi kan sträva mot tillsammans. Det betyder jättemycket för oss när Volvo sa att år 2020 ska ingen dö eller allvarligt skada sin Volvobil. Det var ett kvitto på att de hade uppfattat och levt efter samma nollvision som vi gjorde i övriga samhället. Så det har varit en enande kraft
Även om det är en svår sån, det är ju ett moraliskt imperativ att säga ingen ska behöva dödas eller allvarligt skadas i trafiken. Det gjorde ont för många att börja säga så. Vi har ju haft mer av en shame and blame-kultur än en skyddande kultur som sätter individen i centrum. Men jag tycker med åren har vi lyckats få ett väldigt gott gehör för att det här är det enda logiska sättet att jobba framåt. Ta varje olycka på allvar, lära sig någonting från det och se till att det inte händer igen. Jag tror att vård och omsorg skulle vinna mycket på en enande vision. Och jag tror det är klokt att använda en uppmanande vision som nollvisionen. Ingen ska behöva dödas eller allvarligt skadas. Det enar krafterna i en så stor och blandad organisation som sjukvården faktiskt är. Man kan vara enad att gå åt det hållet. Men man kan också lära sig att följa upp saker. Man kan lära sig att förstå att varje fall är någonting vi har att lära oss någonting av. Vi kan bli lite bättre på att se till att det inte händer igen. Risken när man inte har så tuffa visioner är att man rycker lite på axlarna för varje problem man har. Har man sagt noll och menar noll, ja då blir också varje fall någonting vi måste eliminera nästa gång så det inte händer igen. Många har också sagt att det skulle bli svårare och svårare ju närmare noll man kommer. Och vi har ju sett att det här närmast har gjort det lättare och lättare för oss. Vi har fått fler och fler systemkomponenter rätt, vilket gör att det blir mer och mer udda undantag som vi har lättare att hantera. Så att angreppssättet att säga noll, sträva mot noll och jobba mot noll har varit väldigt hjälpsamt för oss. Jag tror det kan vara likadant inom hälso- och sjukvården. Då kommer vi osökt fram till den här bilden där det bara i förra veckan stod ett reportage om just det här med sänkta hastigheter faktiskt räddar liv. Och i detta fallet så gjorde man en estimation med att det är 14 liv som räddas genom bara den här, alltså per år då. Och det där stämmer ju till eftertanke, tycker jag i alla fall, för att sänka farten, det räddar liv, vilket också innebär att man eliminerar risken för skador förstås i trafiken. Och hur har vi det i vården? Ja, väldigt mycket säger att vi, i vården så ökar vi tempot istället. Och på tal om systemperspektiv och att lära från andra. Det är klart att det kanske har någon form av kausalitet när det gäller samband. Och ibland, precis som Hans var inne på, så kanske man behöver förstå och ta ett annat perspektiv för att riktigt förstå det här med det personliga. Och på förekommande anledning, Hans, så är det ju just Hans Karlsson som har tagit sig an det här och åker in igenom vårdkedjan. Och du kanske kan reflektera lite senare över hur det kan kännas att vara i den situationen, trots att det bara var en fiktion i detta fallet. Kort om patientsäkerhet då, så är det ju ytterst en preventiv fråga att förebygga skada. Men det är inte bara annars, det är inte bara en kroppsskada, utan det är lidande eller psykisk skada eller sjukdom, och i sin förlängda och värsta fall kanske då dödsfall, som definierar en vårdskada. Och vi har ju sett genom undersökningar som SKL har sammanställt och nyligen också publicerat att det finns ju fortfarande väldigt många typer av vårdskador och många vårdskador. Och detta är bara några exempel, och det går ju upp till över 100 000 vårdskador när man räknar ihop det här utifrån somatisk slutenvård årligen. Och skulle man vilja bara göra någon jämförelse exempelvis, så kan man säga att trycksår i grad kategori 2-4 och även vårdrelaterade infektioner, lika många personer som finns i Almedalen fast en gånger två drabbas av det här i vården per år. Och då pratar vi alltså, vi räknar med att det är ungefär 35 000 människor i Almedalen i år, alltså cirka 70 000. Tänk på det när ni går ner mot Donners plats, när ni går ner till Strandsen. Du och jag, då får det kanske en annan innebörd. Och även du är inkluderad i det här som en potentiell person att kunna få det här. Vi ser att vi har en befolkning som är åldrande. Många av oss har en kronisk sjukdom. Ungefär 40-50% har det. Och tittar man på hur många som har två eller flera sjukdomar, ja, då är det kanske var fjärde person. Och då blir det också mer komplext, för att då har man många faktorer som samspelar. Och då kommer det här med informationsöverföring
Och att själv kunna ha kommandot över sin situation blir ju en viktig sak. Och vi spenderar ju på de här grupperna ungefär hälften av våra resurser på sjukvård. Så det är mycket pengar. Och man kan då tänka, om det då går fel så blir det ju kostnader för det som gick snett. Och kanske mycket mer kostnader än vad det skulle gjort om det hade gått rätt från början. Så det är mycket pengar som vi lägger på fel saker, kan man säga. Förutom det mänskliga lidandet. Eller att det inte kan ge möjlighet till hälsa då. Vi har också de här undersökningarna där man inte tittar bara på de rena kroppsliga vårdskadorna. Men det här exempelvis är ju vad patienterna själva upplever om man blir informerad om exempelvis behandlingsmöjligheterna. Och i den här IOP-undersökningen som gjordes och publicerades alldeles förra årsskiftet så ser vi att i Sverige ligger det inte så väldigt bra till. Och det gäller också när det gäller informationsöverföringen från specialistvården till just primärvården. Där vi ligger väldigt dåligt till. Med återkoppling, information och att när man väl behöver informationen så finns den tillgänglig. Jag kommer att tänka på en sak. Ni ser den bilden som är uppe till höger. Känner ni igen den? Var är det ifrån? Vilket år? Oh, nej, det var inte illa. Det var faktiskt... Prova Jeopardy någon gång. Det var Tjörnbron 1980. Det var en båt som körde in i fundamentet och bron rasade. Några bilar körde rätt ut, men sen fick man stå på eländet. Är det någon som har varit nere på västkusten och kört över Tjörnbron nyligen? Ganska snart efter att bron raserades så påbörjade man uppbyggnaden och sen kunde man släppa på trafiken igen. Jag tänker på hur har vi det med våra kommunikationsvägar inom hälso- och sjukvården där man byter över organisationsgränser. Jag kommer att tänka på, jag kunde inte låta bli att tänka, vi har en Tjörnbro som har raserats men vi har inte byggt upp den igen. Det är fortfarande så i hälso- och sjukvården att vi har avsaknad av broar i väldigt stor utsträckning. Och det tycker jag är en ansvarsfråga som man behöver reflektera över. Vi har håller på att göra en undersökning på vår analys där vi har frågat alla cheferna i hälso- och sjukvården, både primärvård och slutenvård, över vilka drivkrafter till förbättring de ser. Och då har man på en skala 1-4 fått gradera vad som är drivkrafter. Och det har framkommit att det är väldigt mycket interna frågor, men eftersom det är patientsäkerhetsseminarium vi nu jobbar med idag så har vi också tagit med den här bilden där vi ser att problem som berör patientsäkerheten det kommer ganska långt ner och det kan ju kännas som lite förvånande. Och tittar man då på ett spindeldiagram som visar på patientsäkerhetskulturmätningen som har sammanställts, det är över 100 000 svarande på det här och det är också i SKLs publikation om en säkrare vård, så ser vi att högsta ledningens stöd till patientsäkerhetsarbete och min närmaste chefs agerande kring patientsäkerhet, där finns det fortfarande en hel del att jobba med. Attitydförändringar och också kanske man får verktyg och andra sätt att jobba med. Och vi har andra som har tittat på de här frågorna också. Vi har Riksrevision som nyligen har kommit ut med en rapport där man belyser väldigt många olika saker. Sen har vi också en potential i sådana som vill engagera sig. Allt från enskilda patienter till nya nätverk till patientorganisationer. Och nyligen publicerade vi på vår analys en rapport som heter Sjukt engagerad där vi har kartlagt just patient- och funktionshinderorganisationerna. Och där finns ett stort engagemang och här finns det en potential vilket också lyfts fram i Riksrevisionens rapport och i så många andra sammanhang. Men vi har inte kommit riktigt fullt ut än. Och här finns det ju chans att också få med det breda patientperspektivet utöver de diagnosspecifika eller funktionsspecifika områden man representerar. Och Kiki, vad tänker du när det gäller just de här frågorna vi har börjat att diskutera nu då? Jag jobbar ju dagligdags i en av vårdens stora trafikkorsningar. Jag står på barnakuten på Astrid barnsjukhus och tar emot alla barn och föräldrar som söker hos oss. Och i den rollen så står jag på något vis mitt i trafikkorsningen. Och har ju reflekterat också i min forskning under många, många år kring både vad vi kan lära ifrån andra branscher men också vad vi inom vården faktiskt står någonstans i de här frågorna. Och jag kan tänka
utifrån, det finns ett stort engagemang i frågan från patienthåll, och det finns ett stort engagemang i vården utifrån även vårdens medarbetares håll. Det här är en fråga som påverkar vår arbetsmiljö väldigt hårt, och att jobba i trasiga system som inte åstadkommer det vi vill utan ibland också leder till negativa konsekvenser för patienterna drabbar många som jag arbetar tillsammans med. Vi har på mitt sjukhus sedan 2006 egentligen försökt lära av flygets sätt att arbeta på. Vi tränar sällanhändelser i simulatorn. Vi har sedan 2009 ett systematiskt arbete där vi har fört in kloka standardiseringar kring en mängd olika riskmoment, och vi tränar personalen i patientsäkerhetstänkande. Så vi har kommit en bit på väg. Vi har skapat en vision där vi försöker att ena oss på lokal nivå i vad vi menar när vi säger att en vård är säker hos oss. Och jag måste säga att utifrån det här lite grodperspektivet mitt i trafikkorsningen, så är det väldigt mycket som har förbättrats. Både i attityder och hur vi tänker kring de här frågorna. Kring hur vi ser på kompetens. Att det här att kunna jobba och vara en professionell person i vården inte bara handlar om att ha sin yrkes- och ämneskunskap, utan att det faktiskt är så att våra teknologiska system eller våra system består av människor som interagerar med varandra, och där blir det här mellanmänskliga runt kommunikation, att kunna sätta och bygga organisationen hela tiden, en otroligt viktig faktor. Det tar tid att förändra kulturen. Vi har kunnat se utifrån våra uppföljningar att ett systematiskt arbete på det här sättet leder faktiskt till förbättringar i både hur personalen uppfattar kultur, men också hur de uppfattar sina chefer och hur klara de ser cheferna i deras roller. Det finns en större samsyn kring vikten av att jobba på ett systematiskt sätt. Att inte tänka att nu gör vi ett projekt eller att vi gör en utbildning, utan att det här är någonting som man måste hålla i och jobba med under en väldigt, väldigt lång tid. Och sen har vi ett forskningsfält i Sverige som håller på att etableras. Vi har doktorander inom området, vi har haft en professor i patientsäkerhet. Så det finns också en möjlighet att börja bygga den här kunskapen som Anders Lie pratade om kring vad som faktiskt är en modell för säker sjukvård. Sen finns det utmaningar. Jag kan tänka nu med årets stora fokus på röda siffror, ekonomi och annat inom många, många platser på sjukvården, om det här med säkerhet faktiskt är det ett självklart mål. När jag tittar på de chefer som jag har runt mig så känns det som att de jagar liksom kostnader och försöker få till budgeten egentligen. Och så där kan man väl säga att det genomsyrar inte det sätt som vi arbetar och prioriterar våra frågor på. Richard Cook, som är professor i patientsäkerhet och har jobbat på KTH nu under flera år, han brukar beskriva svensk sjukvård som en skärgård med en mängd olika små öar. Och jag delar den bilden. Det finns oerhört mycket positiva initiativ som tas, men vi lär inte på en systemnivå kring de här sakerna. Och vi behöver bygga den här djupa kompetensen kring vad som faktiskt utgör en säker vård. Vi har importerat mycket lösningar. Vi har tittat på andra sjukvårdssystem, vi har tittat på andra branscher, och det har tagit oss en bit på vägen. Men vi når inte ända fram om vi inte gör det arbete som faktiskt Anders pratade om. Vi behöver bygga upp strukturer för att lära, för att kunna forska och kunna liksom investera i den typen av kunskapsgenerering. Och det jag tänker när jag lyssnar på Anders, det är att bakom hans väldigt tydliga och klara presentation så finns det år, decennier av djup kunskap kring precis det han beskriver. Vad är en säker bil? Vad är en säker förare? Vad är en säker väg? Och här är vi i vården bara i början av att börja beskriva och definiera det. På den sidan av bilden så står ett gäng av våra simulatorträningsinstruktörer, och jag tror att akut hjärtstoppssituation är en sån situation som vi nu har börjat få ganska mycket kunskap kring, hur arbetssätt och så vidare kan se ut och vad det är för behandling vi ska ge och hur vi samordnar oss och kommunicerar i ett sånt läge och hur vi kan träna och utbilda det. Men i min roll när jag står som ledningsläkare på barnakuten, där finns den kunskapen och de färdigheterna inte beskrivna. Och ändå finns det en mängd sådana samordnande och ledande nyckelfunktioner i vården som vi vet väldigt lite om. Så vi behöver utforska våra vägar och vi behöver utforska våra kompetenser som vi behöver få fram.
Och i det här arbetet så behövs alla delar. Man behöver ha en enande vision. Det behövs strukturer som behöver byggas upp kring hur vi ska organisera säkerhetsarbetet. Vi behöver bli tydliga över vilka roller vi har. Och där tänker jag också trafiksäkerheten, om nu utgångspunkten är ett gäng med öar. Låt det vara det då. Det är så vi har organiserat vården. Men det är samtidigt så att vi behöver göra tydligt hur infrastrukturen mellan öarna ser ut. Och hur systemet, hur kartbilden ser ut och vilka roller vi har i det hela. Och som sagt, jag tror att vi behöver komma mycket, mycket längre i att bygga en djup kunskap om hur vården faktiskt bedrivs. Så att de säkerhetslösningar, IT-lösningar och andra saker stöttar hur arbetet faktiskt går till i olika situationer. Och hur de här viktiga relationerna faktiskt vad man behöver för att kunna upprätta dem. Och vi behöver tränas i de uppgifterna. Det är inte så att vi efter 20 års trial and error ska plötsligt bli duktiga på en ledningsuppgift i vården. Det här är någonting som vi kan lyfta fram och beskriva och träna. Och även träna färdigheter i att liksom göra de här broarna mer säkra för patienterna också. Så. Ja, det är bara till sig och amen. Ska vi göra det också? Och då tror vi ju att det är en fråga om att även bygga broar mellan organisationer, mellan olika aktörer. Och jag skulle vilja göra så här att nu släcker vi ner den här. Va? Kan vi släcka projektorn? Och så skulle jag vilja be Tove komma fram. Och medan Tove kommer upp på podiet här så tycker jag att alla ställer sig upp. Då skulle jag vilja fråga dig, Tove. Vad tänker du som dagligen faktiskt är i kontakt med enskilda patienter eller medlemmar är det ju i ert fall. Men jag har uppfattat det som att ni ser ju inte det bara som medlemmar utan även medmänniskor. Med ert stora engagemang som ni har i Ung Cancer, hur tänker du utifrån det du har hört just nu? Jag har fastnat lite i en tanke som jag måste dela med mig av innan jag kan komma vidare. Jag köper parallellen till trafiksäkerhet, verkligen. Jag tror att det är helt centralt, som vi var inne på i våran bikupa, att det måste vara så. Men det finns en väldigt avgörande skillnad mellan det vi har framför oss här och där. Nämligen att trafikanterna har ett försprång, eller de har ett försprång i sitt arbete. För trafikanterna drivs primärt av sin vilja att överleva. Det är en ganska stark drivkraft i att själv skapa säker trafik. I vården behöver vi ge de vårdanställda de incitamenten. De har inte dem från början. Så där måste vi någonstans inse att det finns en dramatisk skillnad mellan de här två sammanhangen. Men det är också en nyckel till hur man skulle kunna börja närma sig den här problematiken. Att man förstår att vi behöver skapa en så stark drivkraft i att nå nollvision. Så att de känner att jag behöver göra det här för min skull, för patientens skull. Och för att det här systemet ska överleva. Det känns ju som att du kopplade väldigt mycket till vad Hans sa som reflektion tidigare. Att göra den här personliga reflektionen. Mm. Och detta tycker jag är en jättebra grund för resten av panelen att komma fram till. För nu ska vi börja röra oss mellan nivåerna i samhället och de olika ansvarsområdena. Så välkommen fram Agneta Karlsson. Ska vi inte göra det lite trevligt? Ska vi inte få en applåd och komma fram här nu? Och sen har vi Hans Karlsson som kan få stå här. Och så har vi Charlotta George som också ska komma fram. Ja, vad tänker du Agneta när du hör det här då? Tove har ju sitt perspektiv och du har ju ett väldigt helikopterperspektiv. Ja, men jag tror väl i grunden så är ju vården och allt det vi gör handlar ju om patienterna. Så det är klart att patienterna måste vara i centrum, absolut, i det här arbetet. Det måste vi ha som fokus. Och hur vi skapar incitament för personalen, så det kan vi ju diskutera vidare. Men absolut, patienten i centrum, och där har vi ju nu en lagstiftning som förpliktigar. Så att det finns ju ändå en tydlighet i lagstiftningen att patientens bästa. Så det tycker jag... Det är utgångspunkten. Då tycker jag, då har vi ju nått varandra, för du kan ju se det direkta individuella perspektivet och Tove kan se det mer övergripande perspektivet. Ja, det är väl en bra väg för kommunikation. Ja. Hans, hur kändes det då ligga där på båren när du var hemma i Karlstad? För det var det väl där det skedde, va? Ja, jag var borta i Karlstad. Jag bor borta i Karlstad. Ändå lite bättre, jag bor i bästa Värmland. Men okej.
det var en ganska omvälvande upplevelse. Jag har jobbat i vård under ett ganska många år. Jag trodde att jag förstod hur det var att vara patient. När jag i ett simulerat sammanhang under en intensiv eftermiddag fick ligga på rygg, få hjälp med att larma, åka ambulans, in på en akutmottagning, bli behandlad där, röntgas, in på operationsavdelning, opereras. Ja, ni förstår att det inte aldrig gjordes alla detaljer. Så upplevde jag mig oerhört ensam. Det var efter en stund bara jag och den här droppåsen som någonstans var med, som hade varit med en ganska lång del av resan. Jag var helt ensam att förstå hela förloppet, upplevde jag. Jag vet att man ska fråga efter personnummer för att vara säker på att det är rätt person man hanterar. Men det är klart att när man frågade efter mitt personnummer gång nummer 16, så tänkte jag, oj, de kanske inte vet att det är jag som ligger här. Det låter som att du var verkligen... De är osäkra på om det här är rätt. Det låter som att du verkligen integrerar den där upplevelsen. Ja. Jag får ju en annan association när jag ser er framför mig här. Vet ni vad det är? Jag, när man är doktor och är ute och lyssnar ibland på patienter, och så ber man dem andas. Och ibland för att kunna lyssna också på hjärtat så ber man dem hålla andan. Och sen lyssnar man på hjärtat och sen blir man färdig och sen vänder man sig om. Men man glömmer sig till patienten att de ska andas igen. Och det lär man sig efter ett tag. Och som moderator måste man också påminna publiken. Ni behöver inte stå längre. Nu kan ni sitta ner. Verklig upplevelse att fylla på. Ja, nu tycker jag du börjar tända till. Herr Agneta, hon vill redan komma in med en personlig replik för Charlotta. Jag tycker det låter bra. Vi släpper in det, Agneta. Ja. Men den ska vara kort och koncis, precis som alla politiker. Det tar en liten stund innan man vaknar till här. Nej, men jag tänkte, jag har en, som anhörig då, hustru till en man som fick en hjärtinfarkt, fast det visste vi inte, så åkte vi ambulans och han gick och sådär. Och sen hörde jag hur de tog EKG och skickade till Danderyd då, hans... EKG, och så sa, sen pratade de med varandra på telefon. Jag satt bredvid chauffören och så sa, ja, det var ingen hjärtinfarkt i alla fall. Och då sa, oj, var det kunde vara? Vi var ju inte ens säkra på det. Och så kom vi till Danderyd och så gjorde de om alltihopa och så här. Och så hämtade de en till läkare, det var lördag kväll. Och sen liksom, vi måste nog ordna transport till Danderyd, eller till KS, vi kan inte göra det här. Nej, okej. Ja, så blev de lite stressade innan ambulansen kom, men ja, vi väntade. Och så åkte vi i ambulans, och då var det blåljus, det var det inte första gången. Och då började jag inse att det här är nog på allvar. Så då hade jag fått infarkten medan vi var inne. Och det förstod ju inte vi, apropå information och veta vad som händer. Och så kom vi till Karolinska och alla stod och väntade på oss och in med honom. Och så sa de till mig att ja, men det tar en halvtimme, så vänta där uppe. Så satt jag där och så hade det gått 3/4. Då började man ju undra också, vad händer? Du ser, ja. Det är bra att det har varit inne i sängen, även om det kostar på. Ja, och jag har många erfarenheter. Men det var just utifrån att inte veta vad som händer. Det känns ju tryggt att vi har statssekreterare som har den erfarenheten, även om det var en tragisk erfarenhet. Det gick väldigt bra, ska jag säga. Ja. Charlotta, vad tänker du då när du reflekterar över de här sakerna som vi har diskuterat nu? Jag tänker att jag tror verkligen att vi måste ha en nollvision och någonting som vi gemensamt strävar mot. För att alla vi som är i vården, oavsett vilken nivå vi är på, och alla som sitter här framför, ingen vill skadas när man söker sjukvård. Vi förutsätter allihopa att vi ska få bästa möjliga vård. Och att det är det som är liksom intentionen. Men vad är det vi behöver göra för att man inte ska utsättas för en skada? Och det handlar ju om att... Alltså det är så många komponenter. Det är både på systemnivå och den individuella skickligheten förstås. Men det är liksom, det sitter här uppe mycket. Det är en kulturfråga. Det är ett mindset som vi måste ha. Och nu i sjukvården så vi mäter och registrerar när vi har skadat någon. Men det är ett reaktivt sätt och vi måste liksom flytta tillbaka och jobba oerhört mycket mer proaktivt så att vi liksom får in det här i en säkerhetskultur som Trafikverket har. Att man liksom hela tiden förebygger, och där har vi börjat. Vi jobbar med riskanalyser och vi försöker arbeta förebyggande. Det har gjorts jättemycket bra saker. Vi har nyligen sett väldigt många fina resultat av det arbete som har gjorts genom åren, som SKL har sammanställt i sitt arbete, som har påverkat resultaten. Vad tänkte du, Hans? Du ville komma in här med en replik.
Ja, jag tror att det är flera ingångar, men det jag egentligen ville säga det var att ja, vi har gjort analyser, men vi har också funderat varför och vad är det som gör att det går bra. Och tar vi det ett av diskussionerna här kring trycksår, infektioner i vården, så framförallt infektionerna. Vi tittade från SKLs håll på vad är det som gör att det blir bra. Och då finns det några faktorer, lite mer än hans fingrar kan säga. Och det är bland annat ledningens engagemang, det är att inte se en vårdskala som något normalt utan som en avvikelse. Det är ganska enkla grejer och ifrån det kan man agera och vi agerar. Men det är klart att vi har ju möjligen en sorts ytterligare kraftsamling gemensamt att göra. Och utmaningen är ju att inte bara prata trycksår och vårdrelaterade infektioner, utan vi har ju också det psykiska lidandet. Vi har väldigt mycket vad som händer i primärvården. Vi har ju haft fokus på slutenvården och sen så kopplar vi ju gärna också in omsorgen nu. Ja. Att vi ska bygga broar även till det. För det är ju ändå kontinuiteten. Låter det här hoppfullt för framtiden, Tove? Ja och nej skulle jag säga. Jag, som i alla sådana här sammanhang tycker jag man, det låter superhoppfullt och som du säger det finns jättemånga fantastiska saker som görs, absolut. Men när vi pratar med våra medlemmar, vi har ungefär 2500 medlemmar och ungefär drygt hälften är själva drabbade av cancer. Hur gamla är de? Mellan 16 och 30. Och de, deras, om man säger, som man ska, den gemensamma erfarenheten som vi får från dem är ju att det är sällan en specifik problematik, alltså jag blev felbehandlad den gången eller det här skedde, den här olyckliga situationen uppstod en gång, utan det är över tid en oförmåga från vårdens sida att se dem som en individ som är under lång tid i vården, har en rad aspekter som påverkar dem, att man tittar på dem, man ska behandla dem, det är en diagnos primärt, inte en komplex person där de ser, det var någon som sa, en person som var kroniskt sjuk och visste att det var inte jättelångt kvar att leva och som sa att jag känner mig ändå trots det här bara kanske 2-3% sjuk och 97% frisk, alltså för mitt liv är inte sjukdomen, men när jag är i vården nu så är jag 97% sjukdom och 3% person och det blir problematiskt för en långsiktig patientsäkerhet, det, så att man får inte tappa det helhetsperspektivet, det blir farligt om man bara fokuserar på trafikolyckan. Det är väl min. Ja, men det är väl erfarenheten från många andra branscher där man har kommit långt i att det här med säkerhet hänger ju ihop med allt vi gör. Det är ju en aspekt av det vi håller på med. Det är inte ett enstaka mål som ska ha en enskild avdelning eller en enskild faktor eller så. Och jag tänker att just det här att kunna förstå olika perspektiv och att kunna lyfta in patienters perspektiv och anhörigas perspektiv eller föräldrars perspektiv i mitt fall där jag jobbar är ju en oerhört viktig aspekt av att kunna förstå vad som kännetecknar säker vård. Men vad säger ni, hur skulle vi bättre kunna liksom få med patienter, anhöriga, närstående i det här arbetet? Och vad är, liksom, hur ska vi göra det? Vi bollar tillbaka till Tove först. Så får vi. Jag tror att det bor väldigt mycket i att prata kring det här. Vad är det när de här situationerna uppstår, när den här känslan uppstår och som orsakar att man kanske inte kommer i arbete på 5 år eller att man mår dåligt väldigt mycket längre och väldigt mycket sämre än vad man kanske hade behövt göra. Då handlar det nog i de allra flesta fall om att ta reda på deras berättelser. Vad var det som, vad handlar det här om? Att dissekera det här dåliga måendet till exempel och förstå vad det grundar sig i. Det är klart jättekomplext, men jag tror att om man frågar dem det så kommer de säga, för de säger till oss, här var en sjuksköterska som frågade mig på uppvaket, hon kom ihåg tredje gången jag var där att jag gillar hästar. Alltså det är så enkelt att hon hade fattat att jag var en person, jag hade en massa komponenter som gjorde mig och därför var det inte lika plågsamt att komma in i vården gång på gång på gång och på sikt är det en kortare rehabiliteringssträcka, det är snabbare tillbaka till eller snarare fortsatt framåt till ett annat liv kanske, men ändå. Nu ska vi tänka, nu ska vi låta de andra komma in här också och fundera utifrån sina ansvarsområden och reflektera på just det du säger det här. Alltså hur kan man gå från mikronivå och så röra sig hela systemet uppåt? Och Agneta? Ja, nej, men jag tror ju att väldigt mycket av diskussionen inom hälso- och sjukvården under många år har handlat om valfrihet och ersättningssystem och, alltså, och systemfrågor som i och för sig är viktiga. Men jag tror att då har man också lite grann tappat bort individerna i det här och vad det får för konsekvenser. Och då har det blivit som fokus på mycket av
räkna pinnar och följa upp. Visst, klart vi ska följa upp, inte minst i det här arbetet, men det har blivit väldigt, väldigt mycket administrativa bördor kring det där. Och då tror jag man delvis har tappat personerna, och vi pratar om, det har varit en hel del diskussion här i Albedalen också om patientcentrerad vård, men det handlar ju om personcentrerad vård, att se personerna bakom, som du säger. Den nya patientlagen, den är viktig, den behöver användas. Vi måste få utbildning av personalen i den så att det verkligen blir att man lever den och förstår den. Så att lagstiftning finns och den är jättebra, den måste börja användas, för det är en stor kulturrevolution egentligen handlar det faktiskt om. Sen en annan sak som är mer konkret som ju vi jobbar med och kommer jobba med här framöver, det är ju just, vi har ju en utredning som heter klagomålsutredningen, och det låter ju inte så bra ju, men det handlar ju om det här. Hur återför vi informationen och de åsikter som människor har? Den myndigheten som hanterar de här frågorna, de får ju väldigt många ärenden och har tyvärr också ganska långa handläggningstider. Men merparten av de ärendena handlar ju om att man inte blev sedd. Varför sa de så? Varför gjorde de så? Hade de bara sagt någonting på en gång så hade det varit okej. Så många, och det handlar väldigt mycket om bemötande ytterst. Och därför måste vi få en bättre hantering av det här och en återföring av den här kunskapen så vi blir lärande då. Och så det patientlagen är ju och det här. Det är ju jätteviktiga saker att ta upp då. Så det är ju liksom ramarna som vi kan hjälpa till med. Precis. Från statens sida då. Och du kommer säkert med väldigt många mera konkreta goda förslag framöver inom kort på det här seminariet. Men så tänkte jag, Charlotta, hur gör ni nu då? För nu kommer ni att fortsätta att på nationell nivå ha ett lite ökat ansvar för patientsäkerhetsfrågorna, och jag förmodar att ni bygger strategier och sånt också för att fortsätta bygga vidare på det här som redan har skett ute i landstingen under ledning av SKL bland annat. Ja. Absolut, och jag tänker bara det vi har pratat om nu, det handlar ju så mycket om god vård. Det handlar om att den ska vara säker, den ska vara tillgänglig, effektiv, ändamålsenlig, utföras skickligt efter beprövad erfarenhet. Alla de här sakerna, det är god vård. Patientsäkerhet, det handlar om det vi inte vill ska hända patienten. Det handlar om att skydda den patienten mot att skadas. Så det är liksom den andra dimensionen av god vård kan man säga. Och där håller vi fortfarande på och famlar bland de här begreppen, och vi behöver bli mycket bättre på att kommunicera kring dem. Så att det vi pratar om nu är ju patientsäkerhet, att skyddas mot att skadas. Och vad behöver vi göra då? Ja, men vi behöver ju vara mycket, mycket mer riskmedvetna. Vad är det för situationer och moment i vården som kan skada? Vi ska komma tillbaka till era strategiarbete. Ja. Var det någon avrundning som du ville bara säga? Ja, och det jag kan säga då, det är att Socialstyrelsen, vi stärker upp, vi kraftsamlar verkligen. Vi har ju lagt ett förslag på en nollvision för flera år sedan. Och utifrån den här visionen så har vi tagit fram 5 målområden som handlar om kulturen, om kompetensen i vården, patientinvolvering, effektiva insatser och så vidare. Och utifrån det så har vi då från och med igår faktiskt en avdelning för kunskapsstyrning inom hälso- och sjukvård och en särskild enhet för patientsäkerhet. Vi återkommer till det, men det verkar ju som att ni har tänkt till lite grann. Inte bara för att Riksrevisionen revidering, utan rent allmänt. Och Hans, nu är vi, närmar vi oss lite mer det operativa inom hälso- och sjukvården med ansvar för att utföra det. Och nämnde själv det här med ledningens inställning. Och hur ser du på det här då? För det är ju dels en inställning, men det är också att möjliggöra för ledningen i olika avseenden kopplat också till resurser då. Tänk lite grann högt. Ja, det ena är att vi har någon sorts idé om att det är väldigt dyrt att jobba med patientsäkerhet eller säkerhet, och där vi får nog satsa mer resurser. När vi tittar på resultaten för den svenska landstingen kan man säga att det är landsting som har bästa resultat, medicinska resultat, bäst tillgänglighet, bäst patientnöjdhet, är också de som har bäst kontroll på ekonomin, det vill säga lägst kostnader. Det är så att det lönar sig att ha god kvalitet. Det är bara en enkla, och det är ordprovocerande, men det är så sant är det. Det andra är att jag tror vi har några problem i vår ingång, nämligen att patienterna förutsätter att det är säkert. Den som har sökt sig till vårdande yrken gör det i syfte att göra gott. Det är formulerat ibland att icke skada princip och så vidare. Så vi är klara med det. Och så arbetar vi och så skadar vi i alla fall. Och då måste vi liksom omvärdera vårt sätt att arbeta. Men hur ska man göra då? När jag gick från frustrerad medarbetare till frustrerad ledare, så var jag mest frustrerad över att jag inte fick grepp om hur vi skulle förbättra oss. Jag tänkte och tänker fortfarande att man måste engagera professionerna, medarbetarna. Kommer ganska långt i det.
Men det är inte förrän människor från andra sektorer, från tjänsteforskningen, säger att, vänta nu Hans, i alla andra sammanhang så säger man att du måste involvera den som har nytta av tjänsten för att utveckla tjänsten. I sammanhanget betyder det att du måste involvera patienter och närstående om du ska göra patienten säker. Ja, okej. Okay. Ja, visst, det ska vi göra. Och så var nästa fråga, hur gör vi det då då? För det, då skrev vi in i våra styrande dokument, patienterna ska involveras i utvecklingsarbetet. Och jag hade ju dåligt samvete ett antal år när jag inför fullmäktige fick berätta att ja, vi har grön prick på den, men vi har inte kommit så långt så. Tjänsteforskningsmänniskorna säger, vi har metoder för det här. I andra branscher pratar man om patientresa, fast då heter det kanske kundresa. Gör en patientresa. Jag blev utsatt för en patientresa. Det vill säga, sätt kameran i pannan på patienten. Ta reda på vad som hände. Fråga vad man upplevde som var bra eller som inte var bra. Det är först när vi har den som gör resan mellan öarnas, dens berättelse, som vi förstår den resan. Därför att vården är organiserad, har vården organiserad efter 1920-talets produktionsprinciper i industrin, nämligen stordrift. Här har vi alla som bygger framskärmar, det vill säga alla som opererar. Här har vi de som lackerar bilen, det vill säga röntgenmänniskorna. Och så har vi låtit patienterna åka någon sorts skärgårdsresa runt. Vi ska fråga de där som håller på med lackeringen. Jag ser att Helena Pepa är här från fysioterapeuterna. Du är väl en sån där som gör bara speciella saker i produktionskedjan. Hur är det egentligen med det professionella perspektivet? Känns det att man får utrymme att göra de här sakerna? Eller hur upplever du att dina kompisar i fysioterapeuterna? För det är väl därifrån du kommer, jag. Ja, det. Ja. Tack. Jag har två tankar i huvudet nu. Dels en sån här från trafikkorsningen på hemmaplan. Man blir frustrerad när 25% eller 35% känner sig informerade. Och jag tror att vi har försökt i många herrans år att informera, men vi har inte tagit reda på vad man vill ha reda på. Så vi har gjort helt omvänd hemma på min arbetsplats. Så det går inte iväg en patientinformation och trycks upp innan den har varit för dem som den är till för. Och vi lär oss hela tiden. Men den andra delen som jag kommer att tänka på ur ett systemperspektiv, för att vi kände inom vår profession, och vi har lärt oss väldigt mycket från våra kollegor i Danmark som jobbar väldigt tätt tillsammans med handikapprörelsen och lär av varandra hela tiden. Så vi under förra året så instiftade vi ett kvalitets- och patientsäkerhetsråd i vårt förbund med patientrepresentation. Så Pelle Körled, som en del av er kanske känner, är med i vårt råd. Och det har varit ett jättelyft. Jag går därifrån med så mycket bra tankar som vi kan ta vidare. Därför att jag är helt övertygad om att goda medarbetare har en bra arbetsmiljö när de känner att de gör gott på riktigt. Och hur ska vi ha en personcentrerad och en patientcentrerad vård på riktigt om inte de är med? Det är liksom, det finns ju, ja, inte i mitt huvud längre. Det är bra. Skulle man kunna tro, jag menar, du träffar väl andra yrkesgrupper också. Tycker du att du är representativ för andra yrkeskategorier i vården också? Eller är... Jag tror vi har en resa att göra. Däremot så blir jag väldigt glad när jag nu hör flera gånger här i Almedalen. För jag tycker att vi har pratat mycket om det, men vi har inte kommit så långt. Men jag hör att teamet är en förutsättning för att få till det här. Det hörde inte jag i fjol. Ja, Agneta ville komma med en kort replik. Sen har Kiki en vis och förstående fråga. Nej, men jag tänkte apropå teamen. Det är ju två, vi, den nya regeringen har ju funnits på plats då sen i 9 månader, så det är en kort tid. Och det är, hälso- och sjukvården är ju extremt komplex, som ni alla vet, ännu bättre än vad jag gör. Men det är två områden som vi har identifierat som oerhört strategiska för utveckling av hälso- och sjukvården. Och det påverkar självklart patientsäkerhetsarbetet. Det ena är att få bra och vettiga IT-system och att vi liksom hela e-hälsodiskussionen, lagstiftningen kring det, språken och normeringen och allting, och vad ska staten göra. Att vi ju har sagt att vi är beredda att göra mer och hjälpa till att få lite bättre ordning och reda på det här. Och det är jätteviktigt för patienterna och också för professionen, att få mer tid för professionen, få mer säkerhet i all administration och avlastning, men också säkerhet, möjlighet för patienterna att kunna vara bättre delaktig och få information och kunskap och så. Och den andra delen handlar om kompetensförsörjningsfrågorna i vid mening. Det handlar både om att vi ska bättre veta vad vi behöver i framtiden. Det handlar om att ha mera modernare utbildningar och se över dem. Remisstiden för förslaget till ny läkarutbildning går ut idag, tror jag.
bland annat. Men titta på hela utbildningen, alla nivåer också, om det finns nya utbildningar som behövs. Men sen det tredje handlar ju om hur organiserar vi arbetet. Det är framförallt en fråga för Hans och för de fackliga organisationerna. Men regeringen har också sagt att vi vill skapa en arena för alla de här diskussionerna samlat. För det hänger ihop. Och det första samtalet hade vi igår. Och om e-hälsa ska vi också diskutera senare idag med olika parter. Så att de här frågorna tror jag är oerhört strategiska, komplexa, inte något vi löser över en natt. Men att fokusera på de områdena tror jag är jätteviktiga för allt det vi diskuterar här också. Hans Lie nämnde ju i sin film det här med design och ny design av vård och av trafik och av system och så vidare. Och det jag tänker som har varit erfarenheten från vårt säkerhetsarbete är att vi har i mångt och mycket gått tillbaka till väldigt vardagliga saker som vi gör varje dag och försökt att se på dem med nya glasögon. Att inte ritualmässigt liksom ha en rond utan att fundera på att liksom, vad är det här mötet till för och vilka behöver vara på plats och hur ska samtalet föras och ska det ens vara ett möte eller ska vi organisera oss på nya sätt. Och jag tror att det finns en stor möjlighet i att på något vis rannsaka sig själv och reflektera över de arbetssätt som vi faktiskt kanske lite slentrianmässigt eller ritualmässigt har blivit. Jag tänker kolla personnumret 16 gånger till exempel. Det låter för mig lite sådär automatiskt att det ska göras check liksom så. Men att försöka lyfta fram, vad är kärnan? Vad är det kritiska i det här mötet, i den här situationen? Vad är det kritiska för patienten som ska hända? Och jag tänkte be reflektera lite grann över, nu har vi haft ett arbetssätt även vad det gäller patientsäkerhet på nationell nivå mellan olika organisationer och myndigheter. Vi har haft en rollfördelning som har funnits nu under ett antal år och vi har konstaterat att vi har kommit en bit framåt och det sa ju även Anders Lie att de hade gjort det på 90-talet. Men hur ser ni att ni skulle kunna få till liksom en bättre samverkan, ett annat arbetssätt mellan de olika organisationer och myndigheter som ni nu representerar? Hur ser framtiden ut? Tove? Ja, du kommer tillbaka till incitamentskapandet. Jag tror att det är helt avgörande. Tänk när vi inte riktigt visste hur vi skulle på det bra sättet vi kan idag avhjälpa en hjärtinfarkt. Rimligtvis fanns det en sån tid när vi inte hade riktigt koll och man gjorde lite som man tänkte var rätt och ibland blir det rätt, ibland blir det fel. Och så kom man på att nej, men det är ju exakt den här tekniken vi ska använda. Precis så här ska vi trycka och göra och de här maskinerna ska vi använda. Och då sa man att så ska alla göra, så ska alla läkare göra och så här ska alla sjuksköterskor agera i det och så vidare, ambulanspersonal. Tänk om folk hade sagt så här, okej, okay, och så skitit i det. Vissa gjorde det, de som tyckte att det var viktigt gjorde det bättre, de som tyckte det var mindre viktigt gjorde det lite sämre. Och så skulle systemet vara okej med det. Så du säger egentligen nu kan standardisering följa riktlinjer? Ja, men vi vet ju, jag har varit på flera seminarium nu, jag har hört det så många gånger i diskussioner om patientsäkerhet. Vi vet ju vad som behöver göras. Ja, det är alldeles uppenbart att vi vet så vad som behöver göras. Men gör det då. Hur tacklar du det? Få högre löner till de som gör det rätt. På samma sätt som jag kritiserade mig själv i hur vi har organiserat vården så behöver vi titta på hur har vi organiserat vårt sätt att förbättra det vi sysslar med. Jo, vi har nämligen gjort så här att ja, här har vi de som sysslar med patientsäkerhet, här är vi de som är duktiga på förbättringskunskap och sen har vi, ja vi ska prata med organisationen också och sen har vi, alltså vi behöver ju integrera och jag tror vi är på väg att göra det nu. Där vi förstår att kunskap om förbättring, kunskap om patientsäkerhetens den goda vården måste vara en självklar angelägenhet, del och kunskap för den som utför vården med hjälp av den som har haft glädje av vården, eller förhoppningsvis haft glädje av vården, den som behöver vården. Nämligen, bryt silotänkandet här. Det är bra att det finns en ny enhet på Socialstyrelsen, det är bra att departementet funderar på det, det är bra att vi på SKL jobbar och så vidare. Men det är inte förrän vi får det här att hänga ihop som det kommer att bli nytta. Det är inte förrän det händer i vardagen där medarbetare i vården möter någon som är patient eller närstående och det uppstår ett värde där. Det blir ett riktigt brandtal. Ja, men det och det står inte på något... Bryt silorna, säger Hans. Står inte i något manus. Vad säger du, Charlotta? Jag är jätteglad när jag hör Agneta också säga just det här med informationssystem och e-hälsa. Och där, från och med igår nu, vi har ju en ny organisation med ett råd för kunskapsstyrning där alla nio myndigheter i hälso- och sjukvården kommer att sitta samman och fatta gemensamma beslut. Där e-hälsa till exempel är ett sådant satsningsområde. Och det känns så oerhört viktigt för att, som Tove säger, varför gör ni ingenting? Ja,
Jag säger inte varför jag gör ingenting, ni gör massor. Ja, men man, om man säger den enskilda medarbetaren, sjuksköterskan, läkaren ute i verksamheterna. Man ser ju vad problemet är, men man kanske inte stödsystemen som hjälper till. Man delar läkemedel ut i kommunal hemsjukvård, men man har inte möjlighet att dokumentera vad man har givit. Man ser en risk, men man har ingen möjlighet att nå den som finns på sjukhuset. Och det är här jag tror att alla de här stödsystemen behöver ju hjälpa till. Och där måste vi bygga strukturer, men vi måste också ha ledarskapet med. Och jag tänker, Dag, när du visar det här spindeldiagrammet med säkerhetskulturen bland annat, så ser vi att det sviktar, alltså högsta, stöd från högsta ledningen på alla olika nivåer sviktar, man tycker inte att det är tillräckligt, och att ha ett gott ledarskap som främjar hög patientsäkerhet och faktiskt har en nolltolerans kring att patienter skadas, ja. Det är helt avgörande om det ska bli en förändring, och där tror jag att vi låter det pågå, vi accepterar det fortfarande. Ja. Nu ska Hans få en kort replik, och det innebär att så länge luften räcker på inandningen får du. Jag jobbade i ett landsting. Mina medarbetare klassade min insats och mitt engagemang för patientsäkerhet som mycket dåligt. Jag visste att det var brinnande intresse. Jag visste att det var något jag verkligen ville göra, men det hade inte synts. Och det var inte förrän Agneta Andersson och Eva Estling från SKL kom till mig och sa: vänta, titta på dina resultat, du behöver göra det här, som jag började förstå att jag måste jobba på ett annat sätt. Fråga hur det uppfattas, lyssna på andra, agera utifrån annan kunskap. Då skulle jag... Och sen, ja, det var mycket luft. Ja. Fåglarna, det var en annan. Och så ska det ju spridas, va? Det är viktigt att också få chans i spridning och att vi blir villiga att låta oss ta emot det som sprids, som är goda exempel också. Nu ska vi avrunda det, och jag vet att det finns frågor i publiken, men vi måste respektera tiden också, så tyvärr. Men jag skulle vilja be er som står i panelen, vilka är de två saker som du skulle vilja prioritera nu när du går hem i den rollen som du har för att bidra till det vi nu har pratat om, att uppnå en säker vård där en nollvision inte blir någonting som vi ska ifrågasätta utan som vi kan integrera, eftersom det här är människor utav kött och blod och det på liv och död. Vad är de två sakerna som du vill prioritera? Jag tror vi börjar med dig, Tove, och sen går vi upp i hierarkin, och så får vi då blir det väl nästan Hans efter. Är det så det lägger till? Nej, förlåt. Men, du ser det ryggmärgen som tar till. Nu är det ju tvärtom. Du vet vad jag jobbat med på sista året. Så. Jag vet. Nej, men jag vill avsluta med... Det är väl ganska uppenbart egentligen vad jag tänker göra. Jag tänker fortsätta samla ihop våra medlemmars erfarenheter och gå i bräschen tillsammans med dem. För jag står inte på något sätt framför dem. Vi går ihop. Det är bara att de är 2500, så det blir så många i panelen. Men jag vill dela med mig av en reflektion utöver det. Att jag var i flera år närstående i barncancervården som mamma till en kille som fick leukemi när han var 2. Och under 2 års tid var vi oerhört mycket i vården, och jag var så fantastiskt imponerad av allting. Hur alla hela tiden förmådde till att se till hela familjen, till allas behov. Vården var exemplarisk. Jag har i princip ingenting att klaga på under de 2 åren. Nu sitter jag och följer våra slutna Facebookgrupper där det är unga vuxna mellan 16 och 30 som också har cancer, som är lika många i vården, lika mycket tid i vården med samma slags komplexa verklighet som min son hade. Och jag blir fullständigt förkrossad när jag vet att det går. Det är ju möjligt, jag har sett det med mina ögon att det går. Och där lite tänker jag fortsätta och försöka förstå för att kunna driva frågorna vidare. Vad är det som vi vet som vi inte förmår omsätta i handling. Mm. Tack för det. Då ska vi gå neråt i hierarkin. Hans Karlsson. Bra. Du får 3 grejer. Sätt utmanande mål. Fira och synliggör de framsteg som görs. Vi har betydligt bättre patientsäkerhet idag än för några år sedan. Och det tredje och kanske viktigaste. Se till att det i vårdens vardag finns enkla stöd för att göra rätt. De behandlingsrekommendationer som är tänkta för patienter och vårdens aktörer ska kunna stödja att göra rätt, en patientsäker vård. Charlotta. Ja, då är frågan hur många saker jag skulle hinna med här nu då. Jag skulle verkligen vilja att vi hade ett gemensamt patient- och närstående råd som vi kunde bolla och diskutera insatser och åtgärder med och involvera redan tidigt på beslutsnivå. Det är det första. Sen skulle jag verkligen vilja få till en nationell bred patientsäkerhetsutbildning för all hälso- och sjukvårdspersonal
och även ha en sån basutbildning som patienter och närstående skulle kunna nå. Och så skulle jag vilja veta mycket, mycket mer om patientsäkerhet och riskområden i andra områden som psykiatri, hemsjukvård, tandvård, primärvård. Det är mina prio. Jag ser att chefen nickar, Charlotte, så det var godkänt. Ja, är det bra. Och nu då, längst ner i hierarkin, Agneta, vad har du för reflektioner och vilka två saker du ska göra? Förutom det jag nämnt om e-hälsa och kompetensförsörjningsfrågorna som vi jobbar med, så är det ju också att se till att förslagen från klagomålsutredningen snabbt blir verklighet och att vi får en bra hantering av där det faktiskt då tyvärr har gått fel. Och det andra är att gå hem och grotta ner mig i både Socialstyrelsens förslag till handlingsplan som den förra regeringen fick för några år sedan och också Riksrevisionens rapport. Och titta på det och se vad är det vi behöver göra. Och det kommer vi ju naturligtvis göra oavsett om här och idag. För det ligger på vårt bord redan. Men kanske skynda på det lite. Utifrån vad ni har sagt här nu så låter det för mig som att vi håller på att baka ett gott bakverk. Och det som kommer att vara gästen i det här, det är nog patienten egentligen, närstående eller dess representanter i någon form. Så hörni, när ni bakar nästa gång när ni kommer hem, glöm inte gästen. Och med det så vill vi tacka för att ni valde att komma hit. Och med detta som bas så tror jag att vi kommer att hitta bättre synergieffekter och kunna rädda väldigt många ifrån att drabbas av det som var förebyggbart vårdskador. Tack ska ni ha och tack framförallt till panelen. Mm.